ukrywam, że to, że denerwuję się trochę, to na pewno. Om 10 år är jag 90 år. Хотел бы, ну, видеть какую-нибудь птицу странную. Сел талвел võttis Meri mu noorema venna. Det måste finnas galna människor i Sverige, annars fungerar det inte. Det finns de som har och de som ska. De som har, de har ändra gått på grund eller de har kolliderat. Och så finns det någon som ska gå på grund eller ska kollidera. Och jag tillhör de som har. Cóż mi obchodzi ten bałtyk?